våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Redan tidigt drömde jag om hustru, barn, gård. Hustrun skulle kunna skura en trappa och samtidigt vara balens drottning. Klippböcker, 101 kilo, hopsatta av romantiska kvinnohänder, fans. Det är jag som beställt fram dem och barna som hjälpt till att bära ner dem från vinden. En 17-åring som, samtidigt med att han försörjer sig, använder de lediga kvällarna till andlig förkovran och visar sig så receptiv som Jarl Kulle, är värd ett varmt intresse. Där fick ni. De sa häromdagen att du måste förstå, pappa, att vi upplever inte alls dig som någon skådespelare eller offentlig person, eller att du har gjort det och gjort det och det. Det sa de inte, men jag tolkade så att det är gäspar vi åt. Liksom. Men vi upplever dig som den, som pappa. Du, vi här, så. Som pappa och ingenting annat. Och det tycker jag de har alldeles rätt i. Så ska det vara. Jag kan inte komma dragande med mina succéer för att imponera på mina barn. Spegla hur den jag känner mig idag och speglingen i min barndom, så är det ingenting som jag har klart för mig, utan det är saker som du servar upp nu. Och då kan det nog vara så att jag ska säga, mitt bränsle är uppmuntran. Får jag inte uppmuntran, så lägger jag av. Har jag upptäckt. Fick du mycket uppmuntran som barn? Ja. Självklart. Nej, självklart, det vet jag inte, men jag fick det.
oavsett om jag var gjort mig förtjänt av det eller inte, det vet jag inte. Men ja, jag fungerar bra på det. Har svårt för att ta kritik eller för hård ledning eller för hård instruktion eller så där. Och får jag mothugg så går jag hellre undan. Vill inte vara med. Och det är nästan oövervinnerligt. Jag borde ju ha bearbetat det. Men det kan jag tyda. Det har ju gått hyggligt ändå. Eliza! Jag lovar dig att du ska rabbla dina ramsor korrekt innan dagen är slut. Innan dess blir det ingen lunch, ingen middag och ingen choklad. Henry Higgins! Extra polisuppbåd, tusentals människor kantande gatorna kring Oscars. Kungaparet fastnar i trafiken, men Ingrid Bergman kommer i tid. TV-kameror, Kent-cigaretter, blomsterflickor. Lars Schmidt, teaterförläggaren, har varit på Broadway och lärt sig hur det går till. Ändå ska jag lysa ibland stans societet. Och jag ska uppmärksammas utav hans majestät. Han går till byggen afton, Lajsa sig mig. Vad helst du dig önskar, det givor jag dig. Miss Eliza Doolittle! Jarl spelar in 4 filmer under den här tiden och som professor Higgins är han inte sjuk en enda kväll. Den spanska räven rev en annan räv. Vad var det? Den spanska räven rev en annan räv. Den spanska räven rev en annan räv. Jag tror hon kan det. Den spanska räven rev en annan räv. Min Gud hon kan det. Var var den räven gick upp till det? I Frankrike. Och denna spanska räv. Han rev en räv. Den spanska räven. Kräften och sjuka fälar. Primadonnerna växlar, men Higgins är densamme. Kulle var Higgins. Thank you.
Var åttonde svensk såg Leidin, bland om Jarls föräldrar, mor Mia och fader Nils. Vad tyckte far till exempel? Jag trodde att han skulle utgjuta sig över vad han hade upplevt där. Ja, ja, det var bra, det var bra. Men du, hur fan kom du i fracken så kvickt? Alltså jag hade gått ut i tweed och väst och horta och knäppkängor och alltihop. Och det tog inte mer än så här så stod jag på scenen i frack. Och det var ju ett mycket snabbt byte, men jag tänkte ju aldrig på att det, att på teatern är ju tid relativt. Så att det är ingen som tänker på det, ett sånt där klipp. Man plötsligt står på scenen i frack. Men det hade han alltså lagt märke till, att hur gick det till? Man skulle ha av sig allt detta och på sig där. Men det är ju inrepeterat och preparerat så att man stoppar sig här. Stoppar fötterna här. Så någon som står och håller med hår och någon som är för skorna och någon som gör det, någon som gör det. Och så. Allt jag gjorde, och det var ju mycket stora då. Jag minns en gång på Vasateatern som jag spelade en rolig pjäs. Om det var Ekborn eller Neil Simon eller någonting sånt. Och min far satt i salongen. Han satt så nära så jag kunde se honom. Jag kastade ett öga då på honom. Och han hade mycket humor och verkligen kunde underhålla ett sällskap om han var på det humöret. Så satt han där fullkomligt allvarlig. Jag tänkte, vad är det här? Och sen efteråt så sa jag, var det inte en rolig pjäs och publiken skrattade och så. Men far skrattade ju inte en enda gång, sa jag. Hur kom det? Tyckte far inte det var roligt? Jo, sa han, det var mycket roligt. Jag vill inte gå miste om ett ord. Den skånska kampanjan i närheten av Ängelholm, familjen Kulles hemtrakter. Här kunde Jarls far komma farande med sin rullande charkuteributik till gårdarna på slätten. Och då vankades det inte bara korv och kotletter, utan också glad underhållning. Släkten bestod av arbetare och bönder med verklighetssinne. Men hos Jarl fanns dessutom en inlevelsefantasi som gjorde att världen ofta blev vad han gjorde sig själv till. En gås blev fantasins blå fågel, och sen var det bara att ge sig iväg. Långt bortom Risberget, alla familjen hyrde en länga i en gammal bondgård med halmtak. Jarl var enda barnet till unga föräldrar. Det skulle ta 12 år innan han fick syskon. Han blev lite lillgammal eftersom han var hänvisad till sig själv i sina lekar och dessutom levde i en vuxenvärld. Hans bästa lekar gick ut på att hjälpa farfar i hans arbete. På så vis blev arbetet en lek. Farfar Johannes var en spännande karl som varit cowboy i Amerika och som hade en osviklig känsla för skönhet hos både hästar och kvinnor. Farfar kunde berätta hur han fångat otämjda hästar med lasso. Allt gott kommer från hästen, människans bästa arbetskamrat, sa farfar. Så blev släktens patriark och storpappa och Jarls bästa vän bland de vuxna. Jarl börjar folkskolan och träffar nu en person som ger hans liv en inriktning och dessutom jämnar vägen. Eftersom Jarl har lätt att lära utantill, lätt för att läsa dikter och spela i pjäser som fröken själv skrivit, föreslår hon att han ska bli skådespelare. Genom hennes försorg kommer han till Stockholm och får en mentor som är en känd röstvårdare.
Något som en fattig pojke från Rebelberga knappt kunnat drömma om. Jag var ett snällt barn, så uppfattar jag mig själv idag att jag är snäll. Men jag kan ha väldigt kort stubin. Och den var ju kortare förr verkligen. Och tändes på oftare. Och då visste ju min mor att det skulle stöta människor. Att jag skulle få det svårt genom det. Att den här snälla pojken skulle de alltså missförstå. Man säger att han var dum och jävlig och sådär. Och då sa hon det. Innan jag reste så kom jag ihåg att. Och vi sa ju. Den gången så sa hon. Så kom ihåg. Ja, sa hon, lägg band på ditt humör. Mm. Ja. Hon hade alldeles rätt. Och på den vägen är det. Jag gör så gott jag kan. Hade de räknat med att du skulle komma tillbaka till dem efter en liten sejour i Stockholm? Föräldrarna? Ja, det var ju mor som var ängslig naturligtvis. Jag var ju bara 15 år. Eller skulle... Ja, 15 år skulle fylla 16, det är rätt. Ja. Och då sa min far att vi har honom snart här igen. För att jag hade... Jag har alltid haft svårt för att somna och har alltid haft en orolig sömn. Drömmar när jag var barn då, tonåren, så kunde jag hoppa upp på nätterna och yrade. Jag var helt borta, alltså. Fantiserade om allt möjligt. Och jag minns det, för det var ångestfyllt. Enormt ångest. Var det kommer ifrån, det vet jag inte. Men min... mina spekulationer som barn var mycket om döden. Och varat och icke var. Jag vet inte om det är det. Jag vet faktiskt inte. Men det är kanske, man kanske kallar det för känslighet. Eller man är inte riktigt tillräckligt robust. Fast jag sen har velat... uppfostrad, kan man kanske säga, att spela robust och stark. Det har alltid ingått i min bild som man. Man skulle inte vara någon sillmjölk. Och det kanske är farfar Johannes som inflytande därifrån, för han var en enligt allas utsag och så som han gick fram i livet var först som ett orädd. Johannes kunde man hålla i hand när det var mörkt. Det är kanske ett sånt ideal sammanparat då med känsligheten. Jarl får jobb som springfas i Stockholm och han blir snart stans snabbaste. Det beror på att han inte hittar utan orienterar sig med hjälp av NKs klocka, på den tiden synlig över hela stan. Och medan han cyklar rabblar han ramsor för att få bort skånskan. Rarare rovor rensade de kringvandrande ryssarna aldrig. Sen prövade jag till Vi som vill upp, Aftonbladets nyårsrevy som kom igen. Va? Jag heter Vi som vill upp. Och där blev jag antagen. Och satt då på muggen och läste texter och allt det jag hade för mig där. Tills jag blev uppkallad till chefen. Ring sporter på som sa att han tyckte inte att jag ägnade butiken och sving sporter på det rätta intresset, utan det låg på ett annat håll, så han bad mig packa mina sylar. Men det var mycket, han var mycket älskad, mycket snäll på alla sätt. Men han sa att du har andra intressen och det respekterar jag.
Men då kan du inte utföra det som vi kräver av dig här. Och det hade han nog rätt i. Till cirkus på Djurgården kom han och roade sig kungligt. Det här är Jarls första klippbok som han gjort alldeles själv. Jarl fick sin bild i tidningen för första gången och Kardemumma recenserade. Jarl Kulle kan bli någonting. Och det var ju märkvärdigt alltså. Det var märkvärdigt alltså. Det var inte så länge sedan jag kom från Ängelholm, hade stigit på tåget där, så var jag alltså i tidningen, i en Stockholmstidning alltså. Och här är texten till den visan eller kupletten som jag sjöng då. Ni vet, till höger där bortom kullen, ett litet stenkast ifrån station, och längre ner några steg från tullen, och sen till vänster om handelsbon, där står ett hus där det står Cloetta och läskedrycker och marra på. Och hon som säljer det, hon är den rätta, och därför handlar jag, må ni tro. Och slickan i karavellkiosken, godsaker, godsaker, där har jag fått lite men gott, alltid gör hon med något. Av ögon som marmelad bitar, fem öres, helt resolut, delar hon ut, lagret är aldrig slut. Hes hjärta marsipan har jag fått som i en liten ask, och jag säger visst hela stan, jag har blivit så förtjust i skott. För flickan i karamellkiosken, godsaker, godsaker, i en fri son ska vi en dubbelkola bli. Sen var det i Rebbelberga, där ordnade Anna Hinde Wennhagen, som vi har talat om, hon ordnade ett program, en soiré, för att intressera några täta personer i Ängelholm för att jag skulle kunna få studera på ett lån, och de skulle gå i borgen. Och de gick i borgen för 500 kronor per man, 10 personer. Och här telegraferar min far: säg upp platsen, pengar ordnade, far. Säg upp platsen. Jag skulle då ägna mig enbart åt mina studier för att komma in på Dramaten, för att min lärarinna Anna Hinde sa det att Jarl arbetar för mycket, han kan inte koncentrera sig på sina prov på Dramaten, det är därför han i 2 år har spruckit där. Och så kom jag då in, det är riktigt, och sen fick jag av någon underlig anledning, prövade jag också och fick en roll i en film som heter Ungdom i fara. Tjenare. Moss. Har du råd? Nej, inte precis. Vart ska du ta vägen? Tänkte kyla in på fika. Kyla med oss istället. Ärligt, vi snackar med dig. Ärligt. Nej, tack du. Vad har du mot honom då? Han går dig idag. Men nu är du nämligen så jag inte lust att åka dit igen. Jasså. Du är skraj. Skraj. Dra in hakan. Här kommer du ingen vart. Ärligt kommer att bli förbannad. Ben drar åt helvete. Och flytta på när du kommer smyting. Inackorderingsrum. Stort allvar. Renlevnadsman. Råglimpa och kruska. Och så måste man odla konstnärslooken. Jag ser rött! Den där klingan ska bli fram. Nu kommer genombrottet. I en komisk roll. Allvarlige Jarl blir själv förvånad över de skratt han förorsakar. Göran Gentele regisserar. Ett fruktbart möte. Så är det dags för motsatsen. Stor tragedi en kall februarikväll i Stockholm. Året är 1956. Och här på Dramaten skrivs det strax teaterhistoria. Världspressen är här och i recensionerna imorgon blir det idel lovord. Spelet kan börja. Om jag bara gav dig den allra minsta lilla uppmuntran så skulle du väl snart försöka inbilla mig att du var döende. Ja, det händer att folk dör av det. Din egen far. Varför talar du plötsligt om honom? Det finns ju ingen jämförelse. Han hade ju lungsot. Jag avskyr dig när du blir så där dyster och morbid. Jag förbjuder dig att tala om min fars död redan efter. Hör du? Ja, jag hör. Jag önskar jag kunde slippa. Det känns bra hårt ibland att ha en mor som är morfinig. Men då hon gick kom inga applåder. Och vi tittade på varandra och så
tog den stund och så kom den igång. Det var en otrolig afton. Förkrossande teaterkväll, säger Ivar Harje i Expressen. Den 4,5 timme långa föreställningen återger en dag i familjen O'Neills liv och ger genljud världen över. Jarl som yngste sonen, det vill säga O'Neill själv, får beröm för sin vekhet. En vekhet som kan böjas, aldrig brytas, och som samtidigt är en styrka. Bilden på ensemblen hänger i Jarls loge på Dramaten. Ulf Palme, Jarl själv, Inga Tidblad, Lars Hansson. Logen med ekon från både teater och familjeliv. Teatern är ju ett hem. När man, om man arbetar där mycket med repetitioner och föreställningar. Jag är väldigt beroende av det, att ha lite skönt omkring mig. Före föreställningen och i pauser och sådär. Familjen är på plats. Fru Ann och raden av döttrar. Linda, den yngsta. Hanna och Mia, som döpts efter farmor i Skåne. Och Maria, skådespelerska. Kameliadamen Inga Tidblad, en aktad medspelerska. Anna Norri, lärare i scenplastik. En gång hela landets avgudade operettsångerska. Mimi Pollack födde Jarl till skådespelare och gav honom självförtroende. Manda Björling lärde honom språkets hemligheter, intonationen. En gång stjärna på Strindbergs intima teater, här som fröken Julie med Strindberg i salongen. Det är lite roligt att ha haft en sån förbindelse med den tiden. Jag har nytta av det varje dag. Stöd mig på det. Upptäckte hur det gick till. Annars så svävar man då omkring med att man ska tycka och känna saker och ting. Och det ska man naturligtvis göra. Men man ska också veta hur det går till. För att undvika monotoni, felbetoning eller för lite betoning. Så hon fick bukt med skånskan? Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Mm. Får du bjuda på lite extra fin saft? Det finns alla sorter. Hallon, citron, körsbär, vinbär. Det var Karin Kavli med, 82 år gammal. Hon var så fin. Han var ingen charmgubbe precis. Andra milstolpar i teaterkarriären. Ja, du förstår vad jag menar. Det är som de inte kände mig längre. Om jag bara kunde tjäna $40 i veckan, så det skulle jag kunna klara mig på. $40. Howard. Du, gosse lilla, man kan inte krama blod ur en sten. Howard, samma år som Al Smith blev nominerad till president, kom din far till jag mig. Jag har folk som väntar som jag måste träffas. Jag talar om din far, Howard. Det har gjorts löften vid det här skrivbordet. Kom inte och säg att du ska träffa någon. Jag har lagt ner 34 mina bästa år i den här firman. Och nu kan jag inte betala försäkringen ens. Du kan inte bara behandla mig som en gammal utkänt häst. En människa är ingen häst. Hör på mig nu. Din far. 1928 var jag uppe i $170 i veckan. I genomsnitt bara i provisionen. Nej, Wille, du har aldrig kommit upp i några 100. 1928 var jag uppe i $170 i veckan. I genomsnitt. Och din far kom till mig. Nej, det var här inne på det, i det här kontorsrummet. Vid det här skrivbordet. Och han la sin hand på min axel. Du får ursäkta mig, Wille, men jag har folk som väntar. Ja, det är en pjäs som jag tycker mycket om. Oj. Ja, den är så, ska vi säga, tung, så gripande, så otäck. Att när jag läste den så sa jag, det här kan jag inte spela. Jag orkar inte igenom det känslomässigt. Det jag blir för berörd helt enkelt. Det är för otäckt. Men sen är det ju det att man repeterar om igen och om igen. Och då den då privata känslosamheten tonar då bort.
det är sättet att ta fram just den här känslosamheten som man upplever, i texten. Det är det som är vårt arbete. Och då kan man alltså spela utan att bryta ihop eller börja gråta. Och kväll efter kväll. Och kväll efter kväll efter kväll. Just det. Till Jarl Con Amore från Ingmar. Ingmar Bergman gav en liten minnestavla under arbetet med Kung Lir. Ett drama där känslorna kan skena iväg. Det är alltså inte skådespelaren som ska gråta, utan det är de i salongen som ska gråta om det ska vara någonting. Att få kontakt med rötterna, att återgå till barnet, barnets känsla och lätthet att uttrycka sig, utan hämningar och med inlevelse. Det jag ska ägna mig åt, vad den är, så vill jag att det ska vara någonting som jag är väldigt intresserad av och road av. Och då är det ju en slags lek. Jarl Kulle talar om fantasikänsla. Fantasin berör känslan och känslan berör fantasin. Det skapar rollerna med utgångspunkt vad författaren har skrivit naturligtvis. Man fantiserar omkring det. Och det är inte så att man har... Eftersom jag har en faste som dog då och då, så kan jag använda den känslan här. Jag har en erfarenhet. Man kan göra så också. Allt är tillåtet, bara resultatet blir bra. Men det är inte min modell. Utan det utgår från rollen och min fantasi och känsla för det jag läser och det jag ser i texten. Och så växer det fram. Så tycker jag det går till. Ett bra uttryck. Fantasikänsla är mycket bra, ja. Jag tycker det. Det tycker jag. Människor utan fantasi och utan känsla ska nog inte syssla med konst, tror jag. När jag sitter här och pratar och du frågar mig så här, så har jag en känsla att du kanske tror att jag är någon slags filosof och tänkare, men det är jag inte. Det är sådana personer som Erland Josefsson och Ingmar Bergman. De skriver och de filosoferar över saker och ting. Jag är interpret, jag är uttolkare av vad de skriver. Det är inte så lätt det heller. Att jag blir djärv i hans sällskap. Jag vågar göra saker och ting. För jag vet att han har ett mycket säkert öga och mycket säkert öra. Och kan alltså antingen uppmuntra eller stoppa eller korrigera. Så jag vågar, så att säga... ta kurvorna på lite djärvare. På ett... Karaktärsroll, en riktig paradroll med några klassiska repliker. Lundström, jag kär i John. Och jag Lars Magnus Lindgren. Manus och regi. Det är fan det. Och det var så att vi skulle filma vi nakna. Men både Kristina och jag var lite sippa av oss. Och hon ville inte visa brösten och hon ville inte göra det. Och det var ju så på den tiden. Jag tror det var jag som bröt isen genom att säga så här att nu tar vi bort alla ovidkommande som står och tittar här för att se några sensationer. Det andra är att vi kommer överens med er fotografer och regissör att ni får filma oss nakna helt frimodigt. Hur ni vill. Sen klippte de ihop det och vi godkände det. Och först efteråt så sa de, se
Du är inte att du hoppar i vid ett tillfälle med hela allting synligt. Rara och checka och småtruligt fräcka. Och klok eller dum, kanske heter lejon. Men vad hon alltid vill. Det känner mannen till. Blott som en nyck från ett kom till gå. Ändå vill hon bara att kärlek ska vara just så. Och ibland händer det att han ser om sina gamla succéer. Ja, det händer. Och så har man dem på video. Men jag sitter och tittar på dem. Det gör jag inte ytterligt sällan. Men det förekommer. Dina döttrar kanske gör det? Ja, det gör. Nej, ja, inte de här... Inte de här filmerna, men sådana saker som när barnen var små såg de ju Ture Sventon. Och det tyckte de var spännande med pappa som flög på en flygande matta. Bland annat. Och så Sängkammartjuven är väldigt populär. Hos döttrarna, ja. Ja. Varför? De ser till och med om den. Ja, de tycker att den är rolig och fartfylld. Och då har jag ju tittat någon gång tillsammans med dem. Det är det man går förbi och ser att de tittar på den filmen och känner sig väldigt smickrad. Och så ställer man sig en stund och tittar. Jag vet inte hur de sitter man där på en stol. Varsågod. Snälla ni, förlåt ett ögonblick. Det är en dam här som... Nej, förlåt. Vill ni bara vänja och låta damen passera? Säkerhetsbältet. Madeleine. God morgon. Känner du inte igen mig? Ja, ora. Stannar upp. Jag tror att du vet vem det är. Jaha. Tack, då kan vi... Ska jag stanna? Ja. Kan du nå en replik? Har vi publiken då? Nej, så jag hade rätt. Det kan jag nog inte. Men du förstår, kära Inger. Stämmer det inte? Inger. Stämmer det inte? Inger. Vilken Inger? Vilken Inger? Finns det bara en Inger? Ja, Inger. Jubel, det är fel. Varsågod. Va? Gud, så penibel. Det finns ju många repliker. Nej, jag kan inte välja. Det måste vara Greta. Älskade Gevi. Ja. Inte med rollerna. Gevi Stenberg var det. Nu tar jag Gevi. Du vet vad det finns en pjäs som heter Don Juan i helvete. Ja. Den vill jag inte spela. Ola klart med trolldoms glans, du spegel som får.
sitt rov. Mamma! Ja? Har du tidningarna? Ja. Bra. Ja, det var, tänkte jag på ibland när jag kör. Jag bor ju där, på det hållet där. Så jag kör den vägen och ibland så kommer det för mig att det var ju här som vi körde. Och då var den vägen alldeles ny. Så den kan man ju säga, den är ju invigd då med denna sång av Björnstrand och mig. Egentligen så är det Erik Sedén och Ingvar Wixell som sjunger. Jarl själv fick pris för manlig biroll av Folket i Bild. En vit häst ut med vägkanten påminner om det stuteri som Jarl drev parallellt med teater och filmjobb under 20 år. Jag bara undrar ibland varför la jag ner allt detta arbete på dessa djur. Men då när jag var mitt uppe i det så tyckte jag det var ett andningshål att få syssla med verkliga upplevelser, inte pseudoupplevelser. När du då hade spelat, stått på scenen på kvällen, så körde du din bil ut här och sen var det hästarna som väntade. Ja, vet jag gick till stallet och hästarna då gnäggar när man kommer in och hälsar. Det tycker jag är trevligt. Numera ger han sig ut ibland med enbart den lilla väska som följt honom genom livet. Han hade den på cykeln när han skulle till Stockholm första gången. Publiken väntar på dikter och prosa ur ett skådespelarliv, hans reskamrater så att säga. Mellan dikterna improviserar och nojsar han med en ofta fullsatt salong. Svårigheten med det är ju det att man ska gå in framför en publik och vara privat. Ja. Bara Jarl Kulle så att säga. Ja. Och jag vet inte hur man gör när man är Jarl Kulle. Jag gör så gott jag kan. Jag ska inte spela någon roll alltså. Men jag har alltid under 50 år spelat, gått in på scenen i en roll. Varit någon annan än vad jag själv är. Förstår du? Det är en jätteskillnad. Så går jag in där och vara alldeles mig själv. Vad gör jag? Vad säger jag? Hur bär man sig åt? Och då försöker jag börja prata om allt möjligt sådär. Och så kommer jag in då på dikten och sen läser jag då dikten och tolkar den på mitt sätt. Ja, det var spännande. Men jag var trött efteråt. Jag var jättetrött. Det trodde jag inte. Jag går ju bara in och pratar lite grann och så läser jag en dikt. Det ska väl inte vara någonting. Men det var arbetsamt. Men jag tycker om det. Jag tycker om att arbeta. Det tar på krafterna att vara Jarl Kulle. Det gör visst det. Ja. Nej, men jag känner också ett krav också att jag ska göra och vara någonting. Ja, handelsresan i Känslor. På nyårsafton så läser du en dikt för oss. Ja, det är jag mycket glad för att jag får lov att göra. Det är jag verkligen. Och jag tyckte det var märkligt faktiskt. För att jag som övriga Sverige upplevde ju då när jag var 6, 7, 8 år och framåt. Men det började väl när jag var 6, 7 år tror jag väl. Att nyårsafton så när vi närmade oss 12-slaget så samlades vi
i vardagsrummet och vi hade fotogenlampor vid den gården. Vi bodde, det fanns inte elektricitet från början. Och jag tror nog att det var väl levande ljus och möjligen fotogenlampans sken. Och så satt vi på radion alldeles före tolvslaget. Och satt andäktigt lyssnande på när Sven Jerring beskrev ifrån Renberget på Skansen, fast ingen av oss i familjen hade någonsin varit i Stockholm eller på Skansen. Men han beskrev det här, utsikten över Stockholm och strömmen och himlen och snön. Och det var ju fantastiskt på det där. Sven Jerring stämma som alla älskade. Och sen säger han då att nu läser Anders de Wahl Tennysons Nyårsklockan från Renberg. Och det blir tyst. Och så börjar en klocka att ringa. En liten spröd tjurklocka ringa. Och så hör man Anders de Wahls malmröst. Ring. Klocka. Ring i bistra nyårsnatt. Jag tyckte att håren reste sig i nacken på henne. Ring, klocka! Ring i bistra nyårsnatt! Och en stark stämning grep oss. Och vi gick in i, på ett nytt år. Det var den stämningen som ju är väldigt svår att återge, fast man då har tv-mediet och det där, så tycker jag att det här var mycket starkare. Därför att det appellerar till vår egen fantasi. Fantasikänslan? Fantasikänslan istället för att konkretisera sig i en bild som man hade det i sitt huvud. Ja. Och sedan att jag då alltså nu för 10 år sedan fick detta uppdrag. Det tyckte jag var märkligt. Det tyckte jag var märkligt. Det tycker jag fortfarande. Ja. Mm. Livet knyts ihop. Ja. Det känns ju så. Ja. Ja, man gick i skolan och såg en veckotidning med Anders de Wahls bild på. Inga Tidblad. Skön som Greta Garbo. Ja, Edwin Adelsohn, vad ska jag med ta alla dessa stora, Lars Hansson. Och sen så går det några år. 10 år. Så sitter jag på Dramaten och spelar Armand i Camelia Dan mot Inga Tidblad. Anders de Wahl kommer upp i logen när jag har spelat Romeo. Går upp i logen. Pratar. Spelar Långdags 5 mot Lars Hansson. 56. Jag kom in 46. Då tyckte man 10 år. Det var ju en mans ålder. Men det var ju 10 år ingenting. Spelar mot Edwin Adelsohn. Jag sprang ner som skolpojke på matinéerna i Ängelholm och såg Adolf Almstarke, det kostar 40 öre. Så får jag en roll i filmatiseringen utav Kvartetten som sprängdes. Mina lubidorer! Han har inte glömt bort det, men... Sällan glömmer man krutet när fästningen ska formas. Vad fan? Något fint? Nej. Du är något så rätt.
Det är tant Klara och hennes anemon Kör som håller på att öva där inne. Se ett unge i blått. Menar du tant Klara? Nej, gå långt till höger. Ah, det lilla mörka till vänster, inte så dum hon heller. Du kommer göra dolökar både till höger och vänster, Mörkerdal. Ska du ha dina pengar nu då? Visst. Tack, Eder Shylock. Hälsa anemonerna, jag har inte tid att plocka dem ikväll. Och spela mot Adolf Jahr. Det var ju, det är som en dröm. Ja. Livet en dröm. Lite tecken till familjen. Man hoppas att han inte ska glömma bort någonting. Det är nervöst. Ja, det är väldigt nervöst. Glöm inte. Annars är det ganska väldigt trevligt och mysigt. Man känner sig stolt att ha en sån pappa. Och så är han bara min.